Det får vara ett pusselspel om du vill, men det behöver inte vara ett pusselspel. Timern sätter igång, nu börjar vi med Skate or Die Bad and Rad. Det är mer än fyra banor. Så jag vet inte om... Ja, vi får se helt enkelt. Det här är ett märkligt sportspel, för att det är väl inget sportspel per se. Eftersom att det är ett... Det är ett sånt här spel. Vad säger man att det är? Det är en sån här endless... Paperboy! Det antecknade, tack Belyra. Mario Yoshi Paperboy. Grattis till vinsten. Såg en sjukt kul speedrun igår. Super Mario Bros, men no coins, no kills. Så man fick varken ta mynt eller kills. Whoops. Okej, de där kan jag hoppa på. Det kanske gjorde det här filtret lite märkligt. It's in the eye of the beholder, Rickard. Jag satte det här som ett sportspel för att det skulle vara lite så här Easter eggs med. Man ska säga lite bonusar som inte bara var liksom helt självklara sportspel. Chase HQ, Super RC Pro-Am, tror jag det heter, är med som sportspel också. Så det är... Jag har valt lite olika för att det ska vara lite mer spännande att vinna. Oj, där hoppar jag inte tydligen. Kör lite Millenkoll i bakgrunden. Ska vi se, undrar om det check... Nej, den katten var där i början också. Jag vet att det finns en amerikanare som sitter och han ska köra alla amerikanska Gameboy-spel, och det är cirka 510 stycken. Han satt länge med det här spelet, 5 timmar eller någonting, för att det ska bli ohyggligt orättvist svårt enligt han i slutet. Det stämmer, Baconator. Kung Fu Master tog en halvtimme och klara av. Under en halvtimme att klara av. One up! Okej, den där ska man skita i. Det är det här spelet som man kan olla i, som Dave sa. Ja, precis. Weird Wolf. Eftersom att det är Nightbot som väljer vinnaren så kan ju inte jag påverka det alls. Nej, Kung Fu Master, det var ju inget märkvärdigt alls. Den första bossen var totalt överdrivet svårast på alla sätt. Okej. Okay. Skateboarden funkar som en sköld när det kommer projektiler. One up vid 20 000, det visste jag. Nightbot Exlo är ju alltså min announcer. Det kommer automatiska meddelanden och sådär. Och om du till exempel undrar vilken kontroll jag kör, kan man skriva utropstecken kontroll. Och då har jag programmerat in att Nightbot ska tala om det här. Man kan även skriva utropstecken command. Kommando. Nej, utropstecken command. Jag vet inte. Det är Emily som grejer med det här. Vad fan? Kommando. Där. Och då, commands, tack. Och då kan du klicka på den här länken för att se vad du kan skriva i chatten. Om du till exempel vill få upp listan med alla spel, så kan du snabbt skriva den här listan, så talar de för det. Och Nightbot sitter och talar om för chatten vad YouTube, att min YouTube-kanal Max HP finns där alla videos laddas upp och så vidare och så vidare. Gött att landa med en skateboard på någons huvud, ja, eller hur?
Vart är vi nu då? Nu är vi på någon jävla karneval. Nej. Men den där studsar ju. Va? Okej, det är fortfarande stage 1 där. Så elak. Ska man vänta in den då eller vad? Undrar om det är maxfart som gäller. Alltså man har ju en lifebar där till vänster också. Ska man hålla maxfart eller ska man ta det? Alltså man måste ha Okej, det kommer en boss. It's a jester. Ska jag studsa till... jag ska studsa tillbaka kulorna på honom. Och sen en timer där uppe eftersom att taket sänks. Nej, okej. Säg som Peter efter 5 minuter. Jag hatar det här spelet. Jag tror det här spelet är rätt bra faktiskt. Det är bara att jag vet att det är kommer vara rätt svårt. Gester med gester. Och det kommer nog ta en stund att komma in i flowet så att säga. Förstå sig på det här. Eftersom att det är ju ett brädspel. Board game. Nej. Sätt, kan jag inte dö ett liv så där snabbt. Liknar Ica i rutan. Hon hade en likadan mössa. Ja just det, hade hon ja. Det tog skitlång tid när man hade sett det. Sätt, får jag inte trycka på start eller? Vad händer? Yes, Xlo, lycka till med träningen. Vi ska se om vi kan hitta ett mer lindrigt filter. Det här blir väl. Det här känns lite mer harmoniskt. Jag bara tyckte att den där 80-talsfärgerna var lite schyssta. Ska vi se. Hoppar när jag ser den där. De här kunde man åka på och det känns som man ska nyttja. Den där kan jag inte åka på. Ducka. Jag antar att det är bra att åka. Jag är ingen fan av Ica i rutan heller. Alltså jag tyckte hon var riktigt läskig. Det är såhär mardröms grejer när man var liten liksom. Hade du en crush på Ica i rutan? Nu ska vi se. Det där var ett märkligt... Jag kan inte göra korta hopp. Ett hopp är ett hopp. Det kan inte vara längre eller kortare. Så när jag kommer till såna där äckliga grejer, undrar om jag bara ska spamma hopp. Nu bara provar handkontrollen. Edlund. Spamning känns inte som den optimala lösningen. Det är svårt att förstå. Vi testar att spamma när det kommer nästan där. Det var inte lätt att spam hoppa vidare alltså. Ica i rutan var snygg. Hon var skitläskig. Undrar vad hon gör idag. Det är en sån här fråga man inte ska ställa, för då får man reda på att hon har gått bort för massa år sedan eller någonting.
Så man kan ju... Jag försöker förstå mig på när jag får hoppa och inte hoppa. Men det känns ganska flu... Där försökte jag hoppa och jag missade hopp. Gör det inte, it's a trap. Det är märklig hoppfysik alltså. Man måste confirma att man har landat på ett schysst sätt. Oj, oj, oj. Ica är utan PG. Ica är utan. Ica är utan PG var ett jättemärkligt barnprogram på typ sent 80-tal, tidigt 90-tal någonstans. Och hon var jättekonstig för hon... Ja, du får nästan söka på YouTube PG för det... Alltså, hon är skitkonstig. Det, jag får nästan mardrömmar bara jag tänker på henne. Ica är utan, vad hände sen? Två minuter. Jag får inte hoppa på dem. Kan jag se skillnad på vilka som smäller och inte smäller? För ibland smällde de och ibland gjorde de inte det. ja, Mighty Moo. Alla rommar finns inte dumpade. Och i det här spelet har jag inte läst någon... Eller jag har inte läst på något alls. Men typ Dragon's Lair var ju Europa-versionen enklare. Så då utnyttjar jag det till min... Till min fördel. Varför får jag hoppa på vissa? Och varför får jag inte hoppa på vissa? Men tack för att du noterade. Ja, Frenom, det var inte så utmanande. Nu spelar jag visserligen på easy, men jag fick credits, det var default svårighetsgraden och chatten tyckte jag skulle vara klar. Pippi Pelikan. Är det julen jag ska träffa mig eller vad? Haha, det är lugnt, Mighty Moo. Jag fattar inte riktigt om jag måste vara... Ah, ja, nu gick det felfritt. Så exploderar clownen. Tjena Junil, välkommen! Och hej Unicorn Cat, välkommen till dig också. Ja, ah, just det är sådana här banor i det här spelet. Oho. Nu börjar du likna ett sportspel. Får jag inte hoppa eller vad händer? Nej, jag får inte hoppa på den här uppförs... Wow. Jag fortsätter på bana 2. Ja, ah, markören var ju till och med bana 2. Det är bra, Jonil. Smurfarna och Kung Fu Master har avklarat idag. Och RSM, hype som satan till helgen. Ska du på RSM, Jonil? By the way. Bad. Vad händer? Han sitter och fiskar. Åh, oh, nej.
kartlan på RSM-hotellet. Lirad och SNDB försöker ju styra upp det, Larsson. Så vi får la se. Dock så kommer ju vi vara i typ mässhallen på lördagen från 07 till 21 eller någonting. Så jag vet inte hur mycket mer det blir förutom att sova sen efter det. Ah, tråkigt men bra att du fick lösa något annat, Jonil. Det var ju lugnt att åka där. Och där måste jag åka upp så. Sen var det inte jättefarligt att vara nära havet, känns det som. Det var vettigare att åka efter pilarna. Det tror jag inte, Larsson. Det tror jag inte, tyvärr. Nej, Tollsjö, vi kommer inte ha något bord. Tyvärr. Om Dave kommer så kommer vi filma väldigt aktivt från innan upptänkt till mitt på dagen någonting. Och sen kommer Dave kasta sig i bilen hemåt Örebro för att ha koll på familjen, medan jag och min sambo Emily såklart är kvar till stängning. Vi vill inte låsa oss vid ett bord, helt enkelt. Ah! Oh, nej. Aha, jäkla hav som bara pokar ihjäl en. Tjena, Dave. Ja, ring på så går jag upp med dörren. Så får du se hur streamen ser ut. Behind the scenes. Får ni heja på Dave IRL här snart via streamen. Eller så live via streamen kanske man säger. Statusrapport på projektet, Jonil. Jag är fruktansvärt glad att jag har startat med det. Och jag är överväldigad att så många inne varje kväll, och framförallt de som är inne, alltså verkligen varje kväll, de som ger mig mer eller mindre 100% support och inte missar en stream. Det är överväldigande att jag sitter och spelar Gameboy-spel på svenska och folk väljer att aktivt kolla på det. För Gameboy känns väl hyfsat underrepresenterat i retro-Sverige. Jag förstår att det finns folk som köper det, men det kanske inte är så många som aktivt spelar det. Igår hade jag viewer high på typ 136 pers, tror jag Emily räknar som mest. Och över 400 unika viewers på 3 timmar. Så ja, det är bra. Jag tycker jag har haft en bra pace på spelen också. Sword of Hope har överträffat allt jag trodde det skulle vara. Jag var lite rädd för att spela Sword of Hope, för jag trodde det inte skulle vara så underhållande. Jag trodde det skulle vara lite åt ett tråkigare spel. Utan att jag egentligen visste någonting om spelet, så hade jag redan dömt ut det. Det här vet jag kommer vara svårt. Men jag kan ju nöta spel. Det vet jag. Och det här kommer vara svårt, som sagt. Nu ska vi se. Varför låsa sig vid ett bord när man kan låsa sig vid två bord, skriver Slusk. Har du två bord på RSM? Känns som en väldigt farlig att åka skateboard. Ja, vi är väl kanske, Terrytonk, vi är väl kanske på väg till skateparken, vad vet jag. Väljer och väljer, är man beroende. Ja, men eller hur, Larsson? Blir man glad över att jag dör så är det okej. Det är okej, Jonil. Du är en av dem som jag vet har varit med från början, så
Du är ursäktad om du missar någon då och då. Och jag förstår fullständigt att man inte hinner kolla på varje stream. För jag vet att jag missar streams jag skulle vilja se, för jag själv sitter och streamar. Och så är det för oss alla att real life gets in the way ibland. Om man får göra det bästa situationen helt enkelt. Sort of Hope är det spel du skrattat mest åt. Ja, det fanns ju ingen anledning att inte skratta åt det. Så läser jag chatten så kommer det förbi. Nu pratar du om mig och Xbox. Ja, vad menar du PG? I'm not following. Oj, nu vill jag åka ner där för att ta pizzan. Oh fuck. Jag tror Paperboy som valdes här tidigare kommer vara riktigt klurigt också. Jag har aldrig spelat Paperboy ordentligt i hela mitt liv. Nej, Hero gets in the way. Streamar Hero så skiter man allt annat. Och Hero läst klart så fattar du. What? Jag missar aldrig en stream. Jag vet inget om den var ute ändå. Ja, jag tror att det här är ett bra spel, Jonil. Jag tror bara att det är svårt. Eller jag vet att det är svårt. Man har inga continues. Man får lov att välja att börja från bana 4. Men jag tror det är 7 banor. Och eftersom att man inte har några continuous, så när man sen måste börja från bana 4, då måste man klara bana 4, 5, 6, 7 på 3 liv. Så det kommer... Men jag måste bara... Det handlar om att nöta och lära sig spelet liksom. Äventyrbröst och storpmusar väntar dig. Stoppa timen, draken är död. Jag gillar den linen faktiskt. Ja, stubben, det är skönt även för min och Emilys del att jag streamar på vardagarna. Sen så streamar hon ju på måndag, fredag, så vi streamar ju 5 gånger i veckan från vår lägenhet. Jag måste hoppa rakt ner därifrån. Sen gick det så fantastiskt fort att klara av både smurfarna och Kung Fu Master idag, så därför så spelar jag nog lite ofokuserat idag, tyvärr. Eller just nu, rättare sagt. Den här tar man ju helt logiskt så där. Sen vill ju spelet att man ska tillbaka hit. Men om jag gör ett... Nej. Jag måste ta ut svängen helt och hållet för att komma upp där. Stoppa timern, draken är det. Kaffemuggar är nog enkelt att trycka upp. Får jag kolla på någon gång. Ja, men lite så tänker jag också, Vesper. Det är nog många som har missat de här spelen. Och jag själv vill ju pricka av spelen. För min egen skull, liksom. Fan, så kan... Alltså, det här är så elakt. Jag kom ju längre än så här i början. Jag tror man måste utnyttja de här... Alltså, att man... det är ju en halfpipe ändå jag är i. Tjena Vincent, välkommen. Nu ska vi se, åka där. Sen skulle jag väl... Nej, just det. Oh, ny följare till streamen! Koff88! Välkommen till projekt Gameboy. Tack så mycket för follow.
Jag har kompisar, Burk, där du skriver om att man spelar mycket som liten och sen så tappar man det bara. Jag har jättemycket kompisar som inte kan tänka sig att spela på en bärbar maskin idag. För att de måste sitta vid tvn. De måste ha den stora skärmen. Jag får nästan en bättre spelupplevelse när jag spelar på en liten skärm. För på något märkligt sätt så lever jag nästan in mig mer när jag har... När jag... Alltså, det är ju en liten värld man har framför sig. Med både musik och spelljud och NPC:er och grejer och sådär. Alltså, jag dör, är lika bra. Howlin' Skugge, blir det Batman efter Skate or Die? Nej, det blir Mario och Yoshi, tror jag. Du kan gå in Howlin' Skugge på den här länken. Oj, ursäkta, listan. Och där kan man se de spelen som redan... Nu har jag i och för sig inte hunnit lägga i dagens spel. Men Batman, första Batman. Ja, första Batman är redan avklarat. Och andra Batman är spel nummer 30. Va? Vad händer? Vad gör han? Tjena KF88, har följt via sambons konto, Unicorn. Nice KF. Vincent Dahlqvist donerade 66 kronor och 60 öre. Sick, sick, sick. Tack så mycket, Vincent. Return of the Joker vill jag inte missa. Nej, spel nummer 30. Oj, jäklar, nu är jag helt off här. Spel nummer 30. Och detta är ju spel 24. Så det är en liten stund kvar. Du får följa mig på Twitch här. Så kan du sätta in notifikationer och grejer så du inte glömmer bort. Jag streamar måndag, tisdag, onsdag 18-21. Det är ganska lätt att komma ihåg. Ska se, nu har jag kommit långt på den här banan som jag tog förr. Och tiden är snart slut. Wow! Redan fixat. Bra, Audin. Cabe. Mad Dollars. Tjena, loop med. Jag har klart av smurfarna, jag har klart av Kung Fu Master. Det här spelet vet jag är svårt. Det kommer ta tid att nöta det här. Och jag känner mig fruktansvärt ofokuserad just nu. Av någon anledning. Jag vet inte, jag har bara ofokus i sinnet just nu. Ja, Jonil, det var raffle precis innan du kom in idag. Så då var det pusselspels raffle. Jag ligger efter på sportspel och pusselspel. Så då kör jag de här när man får välja två spel. Där ett man får välja ett pusselspel och ett valfritt spel samt ett sportspel och ett valfritt spel. Men snart kommer vi in i önskeblocket, spel 30 till 40 ungefär. Så då blir det faktiskt inte raffles på ungefär 10 spel. Önskeblocket är mellan 30 till 40. Det är folk som har påverkat streamen på diverse sätt, helt enkelt. Ja, Baconator. Det kan vara RSM i tankarna, jag vet inte. Emily inte här, det är alltid roligare när hon sitter med. Davy på gång i bilen hit. Jag klarar av den här spelen snabbt. Så just nu respekterar jag inte Skate or Die. Och det visar spelet med att jag inte klarat av andra banan på över 30 minuter nu. Nej. Hur kunde jag inte klara av den här svängen? Det här spelet är rätt elakt faktiskt. Fokus är bättre än ofog. Ja, jag skulle säga att spelet är bra. Jag skulle säga att kontrollen är bra också.
Jag skulle... Bana 1 som var det här plattformsmomentet har jag gillat mer än det här. Jag har spelat bana 4 förr faktiskt. Dave uppgraderade en större bil. Ja, det gjorde de förra året. De har en kombi nu. Ah, så tittar man bort lite och så åker man in en sån här jäkla... jäkla skitgrej bara. Sen går det ju på tid också. Så jag kan ju släppa nedåtknappen så att jag åker så här långsamt. Men eftersom att det går på tid så kommer jag ju inte klara av banan. Så jag skulle anta att det är ganska pressat med tiden. Så jag måste bara börja fokusera och förstå. Jag ska tala om PG att jag såg för jävligt ut för några år sedan. När jag vägde 115 kilo och hade längre hår än den längsta hårdrockaren du har sett i ditt liv. Nu ska vi se. Där måste jag åka upp. Och nu vet jag snart att det är en... Det stämmer, Simon. Nästa barn är förväntat i början av juni. Så därför är ju RSM ett lite frågetecken nu. Att det kan... jag tror inte de är direkt oroliga att barnet ska komma nu sista helgen i april. Men att det kanske är något akut besök för, vad vet jag, någon barngrej, barnrelaterad grej. Oh nej! Ah, vart är jag? Ah, mål! Nice! Stage 3. Wow, varför flimrar det? Varför är det världens jobbigaste flimmer? Oh nej! Jag måste trycka på B för att ducka. Ah! Det är Dragon Slayer! Dragon Slayer till NES! Ah! Vad gör du? Varför får jag inte skate till klakorna för? Vad har de emot mig? Men snälla vatten, vad... Åh nej, jag måste vänta på att... Nej, jag tror inte det... Om jag byter... filter... Tror du verkligen att det är emulatorn, Danny? Alla andra spel har funkat perfekt. Då är min följdfråga till dig, Vincent. Brukar du vara i klakorna så du kan konfirma att folk inte skatar där? Det kanske är värsta skatemäckat där nere. Oh, Jonil med en host. Tack så mycket, Jonil. Uppskattas jättemycket. Oh, wow! Nej. Ja, det är ingen som gillar skater i det här spelet. Jag är ändå glad att man tål ju rätt mycket stryk. De hade, alltså det här är ändå Gameboy-eran. De hade lika gärna kunnat gjort one hit KO så att man dog på en träff. Nu tog jag ovanligt. Och det, alltså hoppningen är... Plattformen är lite konstig. Oh, nu kommer Dave. Ja, just det, det kan vi ju.
jävlar vilken stor. Ja visst vet du. Ja visst vet du, här sitter jag. Snyggt. Jag slår dig ner. Hoppa in i kameran. Får jag säga hej här också? Vart blir kameran? Där är kameran. Där är hej kameran. Allihopa. Jäklar vilken stol. Den här är fin vet du. Ser ut som, nej det är lugnt. Ser ut som en Ferrari. Ja det är en DX Racer vet du. Så har jag min lilla maskot här bak också. Yeah. Men det är nästan måste sitta skönt tänkte jag säga. Ja alltså jag vet inte om jag inbillar mig om jag sov bättre i natten. Eller att jag vaknar jäkligt utvilad. Cool. Så... Nu får du säga hej till chatten här också. Ja, det ska se. Hej allihopa. Du får läsa namnen på den så de vet när du hejar. Till Burke, 1989. Jajamän. Och jag är så dålig på uttalarna. Det var... Red Wolf 81. Born Militan, men här känner man igen namnet på. Ja, det är som man ser på Instagram och grejer. Har det två skärmar alltså? Ja, jag måste ha det för att... Ja. Du ser ju ganska mycket information jag måste pumpa ut ändå. Så här har jag, där har jag ju spelet, timern. Jag ser chatten, där måste jag se så OBS ser bra ut. Här alltså, är både... Där ser du helheten, ja. Precis. Och här ser jag ju min stream live också. Ja. Och här har jag massa olika informationsskärmar och grejer. Så här ser jag ju när folk gör follows och grejer och sådär. Ja, ja. Så det är mycket att hålla reda på. Jag tycker du har varit extremt duktig på att lära dig allting. Så snabbt. Ja, jag satt i min Pokémon lite förra året. Ja, men ändå. Du... Så där, sen har jag fått mycket hjälp av folk som Infested Rich och Dexter. Och... Mm. Så jag har plågat Infested Rich lite. Du känner ju bra folk som säkert kan hjälpa dig med. Ja, precis. Kul att du spelar just skaten där också. För att, det är skitsvårt. Ja, jag spelar typ så här. Jag spelar jättemycket som liten. Och jag tyckte det var sjukt svårt framåt när man kommer till senare banorna. Ja. De andra är ju bara nöta egentligen, så tar man dem. Men det är ändå svårt. Ja, för grejen är ju att man får ju fortsätta från bana 4. Ska man hoppa på de här? Oh. Kan du hoppa på henne för att ta extra livet där också kanske? Ja, extra liv känns som det inte är... Aha, okay. Jag tror inte det påverkas typ. Någonting. Edlund skriver, jag vill åka på studiebesök. Vad skulle jag säga? Men det är kul också att de blandar 2D och två unika stilar i spelet. Precis. Jag har suttit 40 minuter och jag bara kommit till tredje banan. Ja. Av 7 tror jag det är. Ja, precis. Man kan välja bara 4. Ja. Men det är ingen straff, tänkte jag säga. För något sätt. Yeah. Frågan är ju om jag fortsätter. För att nu när jag trycker på start, då kommer jag ju till den här skärmen. Mm. Spelet vill ju att jag ska fortsätta på bana 3. Men det kan ju vara så illa att fortsätter jag på bana 4, när jag är på bana 7 liksom, då kanske inte credits kommer. Borde det? Ja. Det kan ju vara så att de har intryckt själv, oj vad svårt vi gjorde det här spelet. Ja, precis. Så vi gör det schysst att man får välja bana för att träna lite. Så har vi ändå, vad ska man säga? Man kan säga att det är ju som continue fast efter bana 4 så har du ingen continue. Nej, precis, man har tre liv bara, så det är ju... Men hur kör du då? Är det ju legit för dig att välja bana 4 och bara... Ja, om spelet tillåter att göra precis. Så gör jag det. Helt enkelt. Men inga save states eller något sånt där. Nej, nej. Jag har hållit en konversation med chatten och de tycker det är okej att har jag suttit aslänge med ett vattenspel, då får jag fortsätta nästa dag. Mm. Där jag får save state för kvällen så att säga. Mm. Fortsätta. Då ser man. Rymdraket skriver Dave Hype! Yeah! Och donerar 50 kronor till projekt Gameboy. Vad skriver folk? Talitonk, hoppas verkligen den där skateparken i slutet är mödan värd. För det känns ännu farligare än förra banan. Akastubben, grabben är fortfarande jättenöjd i Super Mario World klistermärkena till SNES-kontrollen. Ja just det var han som vann, som vi lottade ut. Coolt. Har du klarat ut Breath of the Wild? Minimalt med spoilers. Ja, men jag kan säga att jag har klarat de 4 templen och ska gå till sista bossen. Men, oj, nu glömde jag vad det var. Jag såg inte marken. Jag ska, innan jag går och varvar så känner jag att jag borde göra lite små grejer. Annars kommer jag nog inte göra när jag har varvat spelet. Men det tar sig, det går sakta men säkert framåt. Ja, för jag inte... Du varvade ganska snabbt, va, Hiro? Nej. Jo. Två dagar innan jag började med... Ja, det är 6 veckor sedan. Ja, men du vet av det ganska snabbt ändå, tycker jag. Ja, 65 timmar eller något sånt där. Oh, shit. Men jag har ju inte rört det som Ganon. Nej, liksom. Det är där jag känner på mig att det kommer bli likadant för mig. Därför vill jag nog göra lite grejer. Försöka hitta alla minnen och sådär innan. Ja, men precis. Schysst, jag gillar fiendefloran i den här kraken. Men det är skönt att du tar ett spel som du kan välja continue på när jag är här i alla fall. Så det är inte, ja. Inte hela världen om du dör, tänkte jag säga. Spela Kung Fu Master förut, tog en halvtimme. Ja, jag var chockad, för jag trodde det var det spelet jag skulle se när jag kom hit faktiskt. Jaha. Det såg väldigt knackigt ut på första bossen där. Ja, den första bossen var 10 gånger svårare än alla andra bossar. Okej, det var sista bossen, fast första bossen. Typ. Ja, sista bossen var pissänk. Alltså, de andra bossarna kunde du mer eller mindre bara spamma sönder med attacker. Ja. Så det var konstigt. Dave, vad tycker du om Breath of the Wild, betyg 1-10?
Jag har så svårt att spela spel nu för jag hinner inte spela spel så mycket. Men jag skulle nog sätta 9 eller 10 på det faktiskt, tror jag. Nästan max. När jag började spela det så var det så pass bra att jag hade kunnat spela dygnet runt. Men det kunde jag inte då. Så att sen har det liksom... Ja, men det är bra. Det är ett väldigt bra spel. Jag tycker alla ska spela det i alla fall. De gör ju något nytt med Zelda. Ja, ah, precis. Såg du den här... någon person som har gjort Zelda 1... Breath of the Wild. Ja, ah, i Zelda 1-motorn. Ganska coolt faktiskt. Man gör sig till. Säg det till en 1,5-åring som sitter och lipar för att han inte har fått mat på 2 dygn. Har du någon hype inför RSM här i chatten då, eller? Ja, men tror du? Visa David att RSM som, hype. Alla chatter som ska till RSM får skriva RSM, så ser vi hur många som kollar nu då. Det är 83 aktiva tittare. 83. Kan man vara oaktiv alltså? Ja, du fattar vad jag menar. Ja, jag fattar. Vi ser vad de skriver. Det är ju delay in i chatten. Nu kommer PGS Pärler och han kommer dit. Ja, vad härligt. Ja, han skriver. Och sluska fan. Har han bord som vanligt eller? Eller som vanligt kan jag inte säga. Men han har haft bord senaste gången när jag har varit på mässor. Ja, men det är första gången vi slusk tror jag på RSM. På RSM. Mm. Kolla Vesper. Hype. Ja, det är härligt. Kollar du någonting när jag körde Sword of Hope eller? Lite, och jag, du har varit inne på det. Alltså jag har varit helt, det är sånt där spel man har dissat. Ja. För det ser så tråkigt ut. Ja. Men när jag kollar på det, när du spelar så det är jätteroligt ut. Ja, det är svinbra. Det såg verkligen ut som typ Shadowgate 3. Alltså de har tagit Shadowgate. Precis. Och förbättrat det. För det jobbiga med Shadowgate är att man kan dö när som helst. Och här fattar jag som att du kunde ta skada. Ja, du dog inte. Nej, alltså om man du dör inte om du tog färjan i slutet av spelet som gav dig 40 poäng skada, hade du 40 HP då liksom, då var du ju kört. Okay. Men nej, du ska tyvärr inte. Men för jag såg den kvällen då du dog på sista bossen. Mm. Och sen sa du ett försök till. Ja, tog du det då? Nej. Ah, okay. Det var ju torsdag förra veckan. Där Kwasi, första gången flickvännen får följa med till RSM. Så jag tog väl slutbossen på 4:e, 5:e försöket. Ja. För den slutbossen var ju så dum att den kunde, jag hade 120 HP och den kunde slå mellan 1 och 85 typ. Aha, oj. Så slog den 85 2 gånger på raken, då dog jag ju garanterat. Ja. Men slog den 1 85 1 85 85, ja, ja. Då dog jag. Kunde man inte powerlevela eller tänkte säga, det kanske inte var värt. Det tog jag hade 15 000 XP i slutet. Mm. För att nå level 26 behövde jag 2 000 XP till. Det var så ja, det var en ganska stor del av totala. Ja, och det tog ungefär en timme att ta en level till. Ja, det kunde du lika bara köra några försök. Ja, precis. För att vilka kommande Switch-spel hypar vi? Mario Kart. Mario Kart på fredag. Puyo Tetris på fredag. Och så har du, vad heter det här? Har du sett det som släpps idag? Eller Nej. Om det är på fredag? Det är typ ett pixel action-spel. Tänk dig, det ser ungefär ut som Zelda 1. Men det är barnindelat. Så väljer man mellan 3 karaktärer. Mm. En tjej med 2-ansvärd, en tjej med pilbåge eller en tjej med bumerang och sköld. Okay. Men spelet ska bara vara 1-2 timmar långt. Okay. Men det kostar 50 spänn. Vad sa du, fredag? Ja, idag eller på fredag, jag vet inte, jag har inte riktigt koll. Wonderboy är ju sugen på att köpa, men jag har spelat ut det. Nya alltså? Ja. Okay. Jag tyckte inte det var så jättefantastiskt om jag ska vara. Snyggt. Nu ska vi se, nu så här långt har jag inte kommit än. Borde vara slut. Nej. Borde instant death. Det var nog slutet där. Jag tror det också. Faktiskt. Men då vet jag att de där maskarna var bara att hoppa. Mm. Switch to PlayStation skriver Jonilla. Jaha. Kamiko. Det släpps imorgon. Ja. Det ser asmysigt ut. Så Kamiko hype. Det blir någon shoppande på RSM. Ja, men det ska det bli. Men det beror på vad man hittar, vill säga. Sword of Hope ska jag hitta. Jag hade det faktiskt i hyllan. Hade du det? Ja, jag var chockad. Ska du köpa? Jag var faktiskt chockad att jag hade det faktiskt. Ja, bra. Då kan inte du ninja ett framför. Ja, hade jag hittat ett så hade du fått. Vad skulle jag... Nej, men jag gillar mer såna här udda saker nu för tiden. Tidningar och lite skyltar och sånt där. Så mycket spel brukar det inte bli. Det är i sådana fall om man hittar något game och spel man inte har. Eller ett Super Nintendo-spel amerikanskt. Det är väl typ det som... Ja, men precis. Eller några PlayStation 1-spel brukar vara intressant också. Om det är amerikanskt. Det är sjukt, det är bara 2 dagar kvar. Nej, 3 dagar kvar. 3 dagar kvar, ja. Mm. Vad tror du då? Vad är oddsen att det dyker upp? Är det stora odds att det kommer? Ja, jag hoppas det. Emily är sjukskriven och Aran är väldigt sjuk. Så att jag hoppas att jag kan komma. Att det löser sig.
alla i chatten och jag hoppas att du kommer. Ja, vi hoppas det. Så att det blir åka tidigt, det blir nog åka klockan 4 på lördag morgon. Mm. Och sen får se hur länge jag stannar och sen bila hemåt. Mm, precis. Så jag laddar bilen med energidricka och poddar så jag ska hålla mig. Då vet man, du dricker aldrig energidricka. Nej. Då vet man att det är farligt. Det blir riktigt farligt. Även då borde jag hålla mig vaken. Så. Ja, speciellt när jag. Och sen får ju du och jag köra igång ganska direkt. Ja, vi börjar filma. Det är öppna 9, men jag antar att alla säljare är där från 8 typ. Ja, 7 räknar jag, Emelie och Nicke var där. Ja, då ska vi se. Om jag åker 4 så är jag typ där 7-8 någonting. Så ja, filmar precis. Vi på en gång egentligen. Och ja, vi bara precis. Folk har och sen... försöker snacka med Sven och allt sådär innan liksom, så att det blir hype. Har vi några önskemål i chatten på vad vi ska filma då på mässan? Det där var enkelt när man visste. Det är svårt att hänga med i chatten tycker jag. Och samtidigt konsoliderat på ditt spel. Nej, så gör jag samma tabbe som förra gången. Nej, samma bomb igen. Ja. Dave, har ni funderat på namn på kommande bebisen? Ja, bra. Chatten får gärna hjälpa till här. Vi har ett tjejnamn som vi har haft klart sedan länge, länge sedan. Hur enkelt som helst. Tjejnamn är inget problem. Men blir det en kille så har vi lite problem faktiskt. Ja, precis. Ni har ju inte kollat upp kön på barnen. Nej, vi har inte kollat kön den här gången. Vi har ett förslag på killnamn som känns bra. Men vi skulle gärna vilja ha lite mer tips. Du får gärna komma med tips också, Hiro, om du har något coolt... Ja. Gameboy. Gamegirl. Får läsa kappa. Hej Emily, jag ser syran i chatten. Hello. Yeah, nice. Vad hade vi med här? Har hon Twitch? Eller? Ja, tydligen. Hon kanske har skaffat det nu. Emily, du måste ju följa på mig. Ja, får vi se. Och donera. Donera, Emily. Moneys. Vad skriver vi missar här? Jag måste ta mig upp till Örebro och besöka Plopsi igen, skriver du Burk. Jag lovar om jag ska återkomma när jag var där 2014. Jag tänkte gå in där idag, men så hann jag inte. Ja, det var länge sedan jag var där nu faktiskt. Superplay nummer 6, sen har jag all... Ah, coolt, Rickard. Ja, tjock-tv kan vi filma. Det ser vi någon som filmar över den. Krya på er, skriver Oh No Spyware. På tal om Sword of Hope, såg den när jag besökte Plopsy för första gången, bara kassett 50 kronor. Jag var sugen på det här på GB, kände att det verkar som ett skitspel, så jag struntade. Ja, men det är det. Man tror att det är ett skitspel. Jag har alltid trott att det är ett skitspel. Mm. Jag har liksom aldrig ens brytt mig om skiten, tänkte jag. Men det var bra att du, vet du, gav rättvisa till det här spelet. Ja, faktiskt. Det roliga är att det har ju kommit upp ett komplett Sword of Hope på Tradera för 1000 spänn. Nej. Så den personen vet ju att jag letar efter det. Och jag ska inte köpa det spelet för 1000 spänn, för jag vet att det har kommit upp bara för att jag letar efter det. Storfrämmande i Project Gameboy, skriver Max Terian. Hej HeroChat and Dave. Hej. Simon kändes ganska first choice. Vad skrev Simon? Ah, Samus. Samus kan... Ja, men jag kan faktiskt säga att Samus blir det inte, kan jag säga. Nej, det låter ja, lite... Det blir inte så bra på svenska. Samus kan man lärarna säga då i skolan. Ja, just det. Det kommer bli så här, nej. Toaden och bli en kille, skriver Frozen 81. Ja. Emily får vara med här och anteckna på namnförslagen här. Edlund Sved. För någon som inte skall till RSM är det alltid kul att se något som är relativt sällsynt. Mm. Det känns som att vi har filmat många av de här stora, alltså mega sällsynta grejerna. Ja. Så jag kan hitta något som inte har filmat så mycket. Jag vill ha mycket Sam. Ska vi sluska fan som namn. Ah. Eller Sam blir kanske. Ja, men jag vill göra mycket intervjuer med folk som gör grejer på mässan och sådär. Och... Inte bara försäljare då, tänkte jag säga. Utan nej, precis, utan. Skön strålar den där fiskarna. Chun-Li. Ja, Chun-Li måste jag mena. Lite besökare kan ju vara kul också att ta tempen på. Ja, jag har sagt till folk faktiskt att kom fram och visa vad ni har köpt. Det är en bra isbrytare liksom. Mm. Hej, kolla vad jag har köpt. Oh, vill ni att vi ska filma det? Absolut. Mm. Tjena Lurks. Tollsjö, om jag vet inte om han sitter i chatten just nu. Han vill jättegärna så här, vad krävs för att komma med i en gaming-gärna video? Och då sa jag det, kom och visa vad du har köpt. Men han skulle inte köpa något. Okej, men då får han komma fram. Så då får han komma fram. Sen kanske han inte vill filma. Nej, det är... Han vet aldrig när Dave... Vad hände där? Vi tar 500 spänn för att bli filmad. Man vet aldrig när Dave sitter med redigeringen, vad som händer. Nej, det kan hända vad som helst. Ja, PGS Pärle kan inte komma alltså. Nej, precis. Mm. Den där, just det, Rickard, han donerar 20 kronor varje dag. Det är hans standardgrej. Nice. Ja, jag ska få en 20 live på RSM. Jag tror man kan springa iväg och köpa en kaffe eller någonting. Det känns som allting är emot den här skaten. Det är möss, det är fiskar, det är dykare, det är bomber. Det är tråkigt. Det roliga är att du har varit på samma bana som jag kom. Ja, det är alltså där.
Det finns ju en kille i USA som sitter och kör. Jag berättade för chatten tidigare. Det här. Nej, men han kör samma. Han ska klara av alla spel i USA. Jag fattar inte varför jag hoppar tillbaka där. Han åka på där. Nej, det är ju, nej, jag tror fisken tar mig då. Men det är 510 spel som släpptes i USA. Han satt 5 timmar med det här spelet. Oj. Och han speedrunnar en jäkla massa gameboy-spel. Kollar på hans speedrun.com-profil. Då har han liksom typ så här 20 världsrekord och 60 entries eller någonting. Så om han satt 5 timmar med det här, då kan nog jag förvänta mig minst detsamma liksom. Men allting handlar om att lära sig banorna och... Vilka är det som gjort det här, tänkte jag säga? Det är Konami. Slash Palcom. Ja, Palcom, så var det, ja, precis. Ja, för när man får det så här, vad ska man säga? För då Konami har väl några bättre spel också, tänkte jag säga. Jag tänker rätt nu. Ja, det är Konami. Nej, sant. Ja, jag vet, men jag har inte Konami också gjort en bättre. Jo, men något sämre tror jag. Ja, pizza. Jag får... Ja. Jag har inte det i huvudet. Luke, säger Jo Nilsson namn. Luke, ja. Det är från, vad heter det? Final Fantasy... Ja, det kan ju, det, eller, eller från Star Wars. Ja, det är också för mycket stöd. Där skriver katten Fluff vann i tävling. Så det suger att inte kunna... Åh! Ny följare! Yeah! Välkommen Ecken87 till Projekt Gameboy! Yeah! Tack, syran! nej, det var ju han som vann biljetten på Instagram. Ja, det var kul. Men det var han som tackade nej till den. Jaha, okej. Okay. Så det var ju tråkigt, men så är det. Dave, vilka Twitch-kanaler rekommenderar du? Ja, grannen i. Nej, men jag kollar lite själv på mycket Super Metroid speedruns och Super Mario 64 speedruns brukar jag kolla på. Det är väl typ det jag brukar kolla på faktiskt. Ha! Och här har vi, det här är slutet av banan. Åh, jäklar, brudar kom. Ah! Åh, lite Mega Man Gate där också. Ja, just det, och sen kommer det en boss här också. Den här banan är till sluten. Du kan inte röra mig. Wow! Åh, dyka. Men vad är det för något? En dykare på skateboard. Eller? Jo. Jag tror det är en dykare. Undrar vad han... Vad vill han att... Åh, jäklar. Han såg väldigt stor ut om man jämförde med dig. Ja, han är ju verkligen... Det är, han är ju såhär 2,15 eller någonting. Dave, kommer du delta i Super Mario Bros-tävlingen? Ja, det ska jag göra. Det var lite sent bara, såg jag. Så att jag hoppas att jag hinner. Och sen är det ju även tävlingen Tetris. Ja, Tetris är jag riktigt sug. Wow! Vad gjorde han? Vi ser till att lägga oss i varsin bracket, Hiro. Ja. Så får vi mötas i finalen. Har du spelat det här Tetris någonting? Nej. Det är jättebra faktiskt. Ja, alltså jag känner att jag förlitar mig på mina Tetris skills. Ja, alltså det är som viktigt Tetris. Ja, jag kommer inte träna eller sådär. Har du spelat Tetris så kan du. Slenderman är dykare direkt och skateboard. Ja, faktiskt. Jag tror ju han är jättelätt. Jag tror bara att man kommer ta lite random skada. Och så kommer det skita sig på grund av det. För det var ganska lätt att hoppa på. Ja, nu har han en träff kvar. Så nu är det bara att undvika de här små fiskarna. Nej. Jag vet inte om det var sista livet eller... Jo, det var det. Ja, jag ska strax se mig i då. Vad tror vi om årets Summer Games Done Quick? Jag kommer se A Link to the Past Swordless. Oj. Det lät jobbigt. jag ser så mycket fram emot Games Done Quick. Har de släppt något schema? Ja, har de. Till sommar? Oj, är det redan? Det är nästan sommar. Ja, det är inte så långt kvar. Var det något speciellt sådär? Det är, ett av dem jag hypar mest är ju Alva's Awakening med Infested Rich. Ja, just det. Han är ju bäst i världen på. Kommer han med något mer spel? Eller? Ja, han kommer med Ninja Gaiden 3 och Battle Kid. Ja, oj. Cool. Sen, och Battle Kid kom på primetime. Det är typ första, om det var 4 timmar eller 6 timmar eller sådär. Wow, så det, då lär jag ligga hård träning på det. Och jag passar på att göra lite mer reklam för Infested Rich. För han kör ju sin 6000 followers special den 6 maj. Då ska han klara av 60 spel på raken. 60 näst spel på raken. Och det, han vet att det kommer ta, eller det bör ta under 24 timmar. Här tror han gör det i en go alltså? Ja, back to back. Så jag tror att han siktar sig in på typ 16-18 timmar eller något sådär. Så det är ganska coolt. Den kommer jag auto-hosta. Så ni som följer mig kommer bli påminda. Det är ganska coolt faktiskt. Ja, det är ganska praktiskt. Vilket är det bästa Tetris-spelet? Jag gillar faktiskt mycket Tetris till NES. Det känns så... Ja, men det är fint. Det är så enkelt. Och sen är det faktiskt Tetris till DS. Det spelar ju du och jag jättemycket när vi lär känna varandra. Ja, vanliga Tetris... Ja, det är Nintendo själva som gjort det väl. Ja, det är det. Jag tror det.
Det spelar vi mycket, ja, än online, att spela mot varandra. Tetris DS är nog den bästa bärbara Tetrisen. Ja, men det är det nog faktiskt. Skulle jag vilja säga. Det säger jag, håller jag med om. Sen är det ju Tetris 3 till Super Nintendo skulle jag vara riktigt bra nu också faktiskt. Mm. Och Game Boy Tetris får man inte glömma. Det är ju klassiskt. Ja, självklart. Dave, planerar du att sälja din spelsamling? Nej, det kommer nog aldrig kommer nog aldrig hända. Det är jag väldigt, väldigt säker på. Om jag inte kanske är 80-90 år och känner att jag vill resa jorden runt eller någonting kanske. Är det det du ska göra för dina pengar? Resa jorden runt? Nej, jag är 80 också. Nej, eller så får Aran Erva då. Ja, det låter ju ganska logiskt. Du har koll på han John Hancock i USA. Han som har så jäkla mycket spel. Oh, han har typ en komplett SNES-samling, ja, en komplett master. Ja, han brukar vara med Metal Jesus. Ja, precis. Ja. Mm. Hans son har ju typ, om det var förra året, gått med på att han ska ärva hans samling. Ja, men det tror jag snackar om. Ja, för John Hancock, han var ju så här att shit, min son vet inte om han vill ta över det här. Han vill inte forcera det på han heller. Nej, precis. Nej. Utan det är ju hans legacy liksom. Mm. Det är ju hela hans liv att gå ut på samlarna till. Så nu ska hans son ta över den. Shit. Ja, det, han har ju så mycket spel. Alltså, han har skumt över en samling för att... Du har ju inga minnen och sånt med det på samma sätt. Nej. Men någon måste göra det. Men det är ju hans farsa samlingen, ja, då. Jo. Så på något sätt blir det ju... Det blir ju liksom relaterat. Vad säger de mer? Vi snackar ju follow-specialer och grejer så här. Jag har ju en 1000 följare på Twitch follow-special planerad. Ja, just det. Den är ju såklart hemlig tills jag har 1000 följare. Nu har jag typ 840 där någonstans. Ja, men det är nog klart. Så det är fortfarande 160 följare kvar. Men när... Vi hjälpte ju Ecken till här med... Ja. Ja, det har rullat på bra med följare. Så 1000 följare kommer ske inom några månader. Kolla, ibland så landar man på dem. Det känns lite instabila de där. Ja. Men... Nej, som sagt. Och då kommer det streamas en helgdag. Och det kommer streamas mellan 6 och 10 timmar. Och det kommer inte streamas Gameboy. Oj. Utan jag... Jag tror jag vet vilket spel det är, va? Ja, berätta för mig. Det kan jag nog ha gjort, men det håller vi hemligt. Det håller jag absolut hemligt. Men då vet ni, säg till era polare och följa mig på Twitch att vi kan få en 1000 followers special. Är det glass du plockar upp eller? Jag tror det. Glass och pizza. Burkar och pizza. Ja, de är bara poäng tror jag. 1000 followers specialen ska vara krisp, säger Jonil. Krisp. Vi kanske borde filma några styva flärpar på RSM. Ja. Klippa in det lite då och då, va? Det var är det lite sladdriga flärpar. Styrflärp. Jag har en morfar som samlar på fruktklistermärken. Ja. Får du ärva dem, va? Det är frågan. Skall vara krisp. Hur går det med din stream, Dave? Frågar Vincent. Jag hade gärna stream. Det är kul att streama. Men jag har liksom, ja, som sagt, jag skyller mycket på mitt barn just nu. Men jag har ingen tid och ro. Och det går nästan inte, vet du det. Jag kan inte känna mig lugn när jag streamar nu, om jag skulle streama, eftersom Aran kan vakna när som helst. Och det liksom, det rimmar inte så bra. Ja, nej, det blir ju märkligt liksom det. Den lilla tid jag vill ha vill jag nog sitta för mig själv och bara ta det lugnt. Dave donerar 112 kronor. Jag tror jag vet vem denna Dave är. Aha. För om vi klickar... Men jag satt ju här och klickar precis på... Om vi klickar på... Nej, vi gör så här. Att man går in på... Jag tror jag vet vem det är som trollar oss. Jaha. Ja, man kan skriva vilken namn man vill. Då ser man här att det är... Vet du vem det är? Ah, det är ju, vet du, Mikael. Jajamän. Spill och sånt. Men på något sätt så ville han att du skulle få credit för den där. Så tack Dave. Ja, tack för att du donerade 112 kronor. Varför var just 112? Han donerar hur så många spel jag har kvar att klara av. Okay. Så att när jag är på sista spelet får jag bara en spänn. Aha, okay. Jag tänkte att det var någon nödnummer eller något. Då ska vi se. Det är ju magi. Ja, tydligen. Det är någon som har hackat ditt PayPal-konto nu, så det sitter bara tömmer 112 kronors donationer. Du måste vänta med, nu läste jag. Du måste vänta med, ormarna har böjt på huvudet. Jag måste vara med nästa gång du kommer till ormarna. Ja, för jag har ju bara bränt på där innan. Utan att bry mig. Jag gillar att han åker med knäskydd och hjälm också. Det känns väldigt propert. Ja, men det är klart. Det här var ju 90-talet. Då skulle man se ut så här. Hur är det med B, så hukar du, va? Ja, precis. Kan du hoppa då? Nej. Nej, jag är helt låst då. Oj. Det hade varit lite kul om man bara hade kunnat lagt in att man kunde göra en kickflip eller någonting. Ja, precis. Något tricks. Du, för tal om inget. Spel du inte har spelat än? Uh-huh. Manic, vad heter det här? Det här motorcykelspelet. Är det... Ja, Motocross Maniac. Är det SN? Det är SN. Åh, kul. Det spelar jag jättemycket. Det är faktiskt väldigt kul. Oh.
Nästa två spel som blir valda blir Mario och Yoshi och Paperboy. Det är sådana här spel man inte har en aning om hur pass svåra de är. Mario och Yoshi tror jag inte är jättesvår. Paperboy är ju, alltså det är ju svårt på NES och alla. Så Paperboy kan nog ta en stund. Om inte NES-spel, eller om inte Gameboy-spelet på något sätt blivit jätteenkelt på grund av den lilla skärmen och allting sådär. Dr. Mario, den... Ja, det har Slusk valt. Vad ska man klara då, tänkte jag? Jag ska komma till nivå 20. Jaha, okej, från 1 till 20. Ja, men jag får dör jag på nivå 17 får jag fortsätta där. Det som hade varit jobbigt hade ju varit att klara, vad heter det? När du har massa virus ligger från början. Ja, men det är ju nivå... Du menar nivå 20 med... du förstår. Ja, precis. Jag måste klara av alla till och med 20. Så då får man se en... Det är inte en creditskärm, men det är en skärm. Nej, men det kan ses som en creditskärm. Kan man säga. Bland de jobbigaste spelen kommer nog vara Kicks också. Kicks? Det där pusselspel. Nej, pusselspel. För att det... Jag har inte forskat tillräckligt i det. Och det är ingen annan Game Boy sån här konsolutmaning som har kört det. Men jag tror jag måste ta 500 000 poäng i det. Och det är jättemycket. Jag har aldrig fått över 100 000. Nu är jag ormarna här. Jag måste bara... Nej, fast jag kan... Jag kan inte vänta tills de har böjt på huvudet. För så högt upp kan jag inte... Hur har de tänkt att du ska ta det där? Är det hoppa på henne? Jag ska nog hoppa på henne, ja. Om du håller in knappen, hoppar du högre då? Nej, det testar jag i början. Om jag spammar, om jag... Ja, men tänk om du hoppar på en fin och håller in knappen. Stötsar du henne? Nej, jag studsar bara. Så att... Så har jag gjort. Nu kommer hon respawna. Testa en gång för att börja se. Men det är så här, då måste jag placera henne. Det kan ja. Så att jag tror bara man ska jag tror bara man ska träffa de här. Det är jobbigt alltså. Ja, jag har ju klarat av det på random några gånger. Ja. Men jag vet inte tekniken i det. Ett spel jag tänkte på, det har vi pratat om tidigare tror jag. Som jag spelade jättemycket när jag var mindre också. Side Pocket. Ja. För det tyckte jag också var jättesvårt när jag var liten. Jag kom bara några banor in. Som tur var så har jag blandat, för att jag vet att Team R satt, jag tror det var 40 timmar. Det här för mig sa jag. Men det var Championship Pool. Och inte Side Pocket. Okay. Alltså, det låter så har jag tur så kan Side Pocket vara enklare. Men folk som satt och var otåliga när jag spelade Sword of Hope i 13, eller vad blev det, 12 timmar. Så vänta bara att jag ska spela... Var folk otåliga då? Ja, lite folk. Jag tyckte ändå, det lilla jag kollade tyckte jag var jättekul. Ja, det var några som tyckte det var lite segt. Men överlag så tyckte ju folk om det. Men fatta när det är biljard i 20 timmar. Då kommer det inte vara... Så jag tycker det är nästan kul att kolla på de här spelen. Nästan roligare att kolla på spelen som är udda och svåra. Super Mario Land har man ju sett liksom. Ja, och sen blir det när du sätter och kämpar med någonting och sen klarar det, då blir det ju en jätterolig känsla. Ja, exakt. Så det är en balansgång där. Men alltså, folk har valt sjukt roliga spel hittills. Jag trodde ju att typ Donkey Kong Land och Tetris och... Ja, men så här, Double Dragon och så här, skulle väljas direkt. Men så jag har suttit och spelat Smurfarna och sånt här liksom, så man inte alls har trott att folk kanske skulle välja. Det var väldigt snabb där, bra. Jag höll faktiskt tillbaka där lite. Jag väntade mig. Nu ska vi se, nu kommer de här bomberna igen snart, ja. Och det var ingen brådska alls egentligen. Det är bara att ta det lugnt här. Precis, för att det var, för jag tror det var ny timer. Och nu vet jag ju vad bossen pysslar med. Nu kommer de här, det var ju bara, oj. Så kommer hon där, ja. Skön skateboard som går fram och tar sig själv också. Jag ser fram emot 40-60 timmars spelen, säger Wesper. SNDB valde ju Mystic Quest. Det tar ju mellan 6 och 10 timmar. Men det är också ett jäkligt bra spel. Ja, det är riktigt. Det skulle jag vilja spela om. Det var jättelänge sedan jag gjorde det faktiskt. Vad heter det? Fortified Zone ser jag fram emot jättemycket. Det är också ett spel man vill ha spelat, men inte har gjort. Och det tror jag, tyvärr tror jag att det är ett spel som tar under en timme. Och klarar av. De farliga fienderna här är ju fiskarna. De hoppar varannan gång vänster, höger. Nej, gjorde de inte alls. De ser att äcken fortfarande är här och lurkar. Hur då? Nu ska vi se. Frasse donerar 50 kronor. Tjuhu! Tack så mycket, Frasse. Alla donationer går till att förbättra streamen på något sätt. Det är tack vare er. Jag sitter i min jättefräsiga DX Razer-stol och sparar. Oj, vad händer nu då? Den heter Razer. Oh, jäklar! Koff 88. Tjena, Hiro. Tack för en bra stream. Hoppas vi ses på RSM. Pokémon-samlaren, om du minns. By the way, vad blir nästa inköp till streamen? Keep on rocking. Tack så mycket, Koff 88. Cool. Nästa inköp är förmodligen en backup-handkontroll. Så att den här inte går sönder helt plötsligt. Och så sitter jag... Worst case har jag kvar en sån där också. Ja, jag har ju NES-dosan och så här också. Men jag tror jag vill ha en backup. Jag har inte funderat mer än så. Nu är det en träff på bossen här. Jag tror Dave... Dave i streamen gjorde att folk tog fram plånböckerna. Bra.
Han lurkar, han om någon lurkar ju. Yes. Oj, jag exploderar också. Shit. Herregud. Snygg. Snygg post du fick till där också. Så kameran har jag köpt tack vare streamen. Den bättre kabeln, en sån här. Så är den inkopplad nu också, micken tänkte jag säga. Ja, precis. Den hade jag i spelklassik. Det är en gammal. Det är en gammal. Och så köpte jag en hårddisk för att kunna spara alla streams på. Ja, just det. Så det är bra. Don't call out lurkers. Då ska vi se. Tror ni att man kan släppa med sin sjuåring till SM? Ja, för fan. Ja, det tror jag. Det är gratis inträde under... Jag tror det var under 12-13. Ja, där någonstans. Det går att läsa på hemsidan så att vi lovar grejer som inte... Upp. De här kan man ducka för att åka igenom. Zoom. Zoom. Ah! Nu sover... Vad skriver syran? Nu sover. Problemet är att man själv också gör det. Dave sticker hit för att lämna kameran och kolla lite. Så sitter syran och kollar på streamen. Ja, jag ska hem snart så ska vi kolla lite på serie. Sen blir det nog det jag säger. Jag fick tips om den där The 100 igen, eller vad heter den? Ja! För den har ju ni... Jag tycker jag såg, började kolla på den en gång. Ja. Tyckte den var skitdålig. Sen gav jag den en chans till och fastnade för den faktiskt. Ja. Har du börjat kolla? Eller vad sa nej, det ligger i... Jag har ju kollat på typ 120 avsnitt South Park i år. Mm. Jag ska bränna igenom alla där, så... Just nu kollar jag på 13 självvarför på Netflix. Det är riktigt... 13 självvarför? Aldrig hört talas om. Det är riktigt, riktigt bra. Sen har ju Berserk börjat igen på... På... Anime. Kolla! Det här kan man ju åka vilket tempo man vill. Nej, det kommer att det går, det går på, ja, det går ju på tid också. Och någonting jagar dig. Ja, jag har ju alltid tiden. Just, gud, vilka minne jag får av det här spelet just nu. Nej, nej, nej. Det är ett bra spel ändå, tycker jag. Ja, det är svårt bara. Det är, och där! Där blir man ju träffat flera gånger. Ja. Det är lite taskigt programmerat att man inte har några invis. Och det här är ju sista banan jag får lov att välja och fortsätta på. För de här är inga bossar, va? Det bara kommer i mål här framme. Ja, så var det på bana 2 som också var en sån här. Så det här, ja, det här är ju bara straight forward. Jättelångt. Banan påminner om skit. Ja, men precis. Sen tror jag att det kommer ett långt. Ja, precis, den där, ja, så tar man så här 2-3 träffar för att spelet är lite märkligt programmerat. Bästa serien är ändå Dexter, men den tycker jag känns så gammal nu, tänkte jag säga. Ja, Dexter var ju sjukt bra och kanske lite före sin tid på något märkligt sätt. Men de två sista säsongerna, utan spoilers, tycker jag förstörde hela serien, mer eller mindre. Ganska stor skillnad att titta på en serie och sätta sig in i ett spel. Ja. Ja. Det är därför många förmodligen kollar på serier. För det, att de... det är ganska skönt, nu återigen att jag har ont på tid. Väldigt skönt att kolla på serier, för det är liksom play och paus på en sekund. Startar man upp ett spel så... Ja, du sitter aldrig fast på en boss en hel kväll och inte gjort någon progress, utan du tittar ju precis, på... Precis, kommer alltid framåt på ett bra sätt. Men det är skönt med Switchen nu också, att man kan verkligen spela när och var man vill. Ja, men exakt. Vet du om Nintendo kommer vara på RSM förresten? Oj, jättebra fråga. De borde ju vara där och visa Mario Kart 8. Det borde de vara, ja. Och det är deras huvudstad också, så att... Ja. Det skulle vara förvånad om de inte skulle vara där. Ja, det går, ja. Bara att man hoppar väldigt... Nej. Snyggt! Woho! Bra, Iro! Just, antar jag. Snygg pose! Snyggt. Rick and Morty, säger Stage 5, okej. Okay. Wow! Den svängde jätte... Du får inte släppa, tänkte jag säga det. Nej, jag förstod det. Och det här är så taskigt nu, för nu... Ja, just det. Nu måste jag göra progress. Åh, men shit. Okej, okay. Det där var lite klurigt. Men efter, så länge du håller in så är det bara hoppa i samma... Ja, precis. Så jag... Vad är klockan? Den är 8:30. Jag måste ju verkligen lära mig... Nej, stage 5! Jag måste fortsätta! Snyggt! Så länge jag inte stänger av spelet nu kan jag lova att den försvinner. Så då kan jag och chatten har ju kommit överens om att jag får fortsätta. Så det, fan vad nice! Det var ju mer än vad jag trodde. Snyggt.
Snabbare än sådär kommer du nog aldrig dö. Men jag trycker till höger. Håll in helt enkelt. Du får liksom, eller? Ja, jag kanske trycker snett ner åt höger, det kanske därför. Ja, du ska bara hålla in höger, max, så blir det 45 grader. Åh, oh, jäklar, ja, där kände jag... 45 grader är, ja, är max, om man ser. Jag har nog tryckt snett neråt, och då har det blivit lite såhär... Ja, okej. Det är sjukt ändå, det här spelet har jag typ spelat, det var säkert 13-14 år sedan jag spelade här, känns det långt. Och ändå kommer man ihåg nästan allting. Ja, men det är det. Ja, det är coolt ändå hur det sitter i minnet, liksom. Ja, precis, där, okej, bra, tack. Wow, så kommer ett jävla örn. Vi snackar om det... Va? Vi snackade om det förut att det var lite folk som typ inte spelar bärbart längre och sådär. Mm. Och då säger jag det att... Oh jävlar! Ja, tjena. Det var inte jag ska nog vara glad att jag får fortsätta på stage 5. Nej, men att jag tycker att man lever in sig mer i ett bärbart spel än ett stationärt. Sen är det klart att det finns olika upplevelser som exempelvis... alltså Final Fantasy 7 och Shenmue och så här att det är klart man lever sin 200% i men som du säger, det här lilla skateboardspelet kanske du minns lika mycket som Sykoden 1. Ja. Liksom för att som sagt, jag har spelat ofokuserat hela kvällen. Ja, ja. Jag tror örnen kom där, örnen åker ner i bilden är där den åker upp i bilden. Jag tror det är så. Okej, okay, den går på samma, jag tror det. Känns det som Netflix. Ja, det är så bra. Emily, min Emily, betalar ju för Netflix och jag betalar för Viaplay. Så då har vi liksom, då har vi kompromissat. Vad finns på Viaplay? South Park, Seinfeld. Ah, ja. Rätt mycket, jag tycker Viaplay har fräschare filmer. Mm. Ibland. Då kommer han där, precis där. Ja, jag tror det. Han kommer där han åker ner, som sagt. Ja. Då är det behåller sidan. Vad var det jag drog på här? Det var taggar som åkte jättemycket. Ja, ja. Måste bara... Här var kontrollen lite märklig faktiskt. Nu pratar vi mumma gubbar. Vad snackar vi om? Vad säger? Bacon... Baconator. Baconator, står det? Ja, Baconator. Yeah! Det var det bästa namnet i chatten, tror jag. Åt bacon idag faktiskt. Apropå Baconator. Dreamfield, vad fan. Helen H donerade sex stycken Dr. Peppers till mig. Oh, nice. Hej, Tim, det var länge sedan. Och Jonil i chatten har donerat till en vattenflaska. Jag har dock inte köpt den än. Nu ska vi se. Så nu kommer ju fågeln där. Ja, precis. Där han försvinner ur skärmen. Nu kommer vänstersvängen. Får du väl hoppa där, ja. Ja, jag måste bara lära mig. Den här... Ja, alltså banorna blir ju svårare och svårare. Det är ju frågan... Du vet, är det ingen creditskärm när jag har spelat igenom det hela... Då är det här omöjligt. Det är ju... Keep out! Åh, oh, bra. Oj. Okej. Det var inte sand, det rasade. Oh! Där måste jag full fart. Ah. Oh. Bacon egg, tack! Bacon is life, minst ett paket om dagen. Det roliga är att bacon funkar nästan till allt liksom. Ja, funkar i hamburgaren, det funkar i grytan på grillen. Fy fan, taget genom hela Chapelle och dör på hippogriffen innan save-rummet. Ska aldrig mer spela Symphony of the Night, bara en gång till. Han sitter och spelar PSP-versionen av Symphony of the Night. Och den är ju inte... Det är nya röstskådespelare där. Ja, just det. Så den är typ ospelbar. Tycker jag. Nu ska vi se, nu måste jag ha fart här. Gasa. Du måste åka rakt. Ja, jag vet. Jag försökte styra rakt över det. När du klarar det hoppet så går jag. Du säger inte för mycket. Nej, men jag måste hemåt. Parpixlar är ganska så mys annars. Finns inte så många bra längre. Jag har någon fråga om bra podcast, tänkte jag säga. Ja, nu har ju spelklassiker och musik lagt ner. Så. Ja. Hur många har lyssnat på nya Syntax RR-avsnittet då? Som Retrospelsmässan la upp nu i veckan. Halva lyssnar jag på. Känns det som Syntax RR då? Ja, det gjorde det faktiskt. Hans röst har inte förändrats någonting i... Om man säger så. Nej. Nej, det var jättekul faktiskt. Man fick lite nostalgi-vibbar. Det har gått många år sedan alltså. Ja, så har vi 12-13 år sedan. Och det är så kul att tänka på att alltså, då kunde man ville lyssna på TSUs musik. Men man kunde inte göra det. För det fanns liksom inte YouTube som ni var inne på allt det här. Där man bara kan klicka sig fram. Oh, kom hem nu Dave! Donera 10 kronor! Jag skulle anta att det är Lars. Det krävs mer än så. Jag tror att det är Larsson som sitter och trollar vidare.
Skön, det ska vi se. Okej. Åh! Man måste räta ut. Det räcker inte bara att jag trycker neråt. Jag måste trycka vänster. Så på bana 5 så lär jag mig handkontrollen. Bra. Och så var det 6 eller 7 banor? 7 banor. Så 2 till efter den här. Ja, precis. Då är sista banan en sån här bana, troligtvis. Det skulle kunna vara. Jag måste lura örnen till höger. Mm. Och sen så jag håller mig till vänster där. För då är bland. Bragol Groth igen och lyssna på nya Syndrax Error. Hoppas du gillar det. Det var kul att spela in. Och Sol är sugen på att göra mer. Ja, så där. Det är bra, han får göra comeback. Han får höra av sig till P3 om du behöver säkert. Oj, jävlar. Jag satt och läste chatten. Jag lyssnade, var det du som valde Super Mario Land credits? Det vet du att det var, sluska fan. Det finns en anledning till att Super Mario Land är det sista spelet i Project Game Boy som ska spelas. Så vi kan höra på den credits-låten. Som den allra sista musiken som kommer vara i det här projektet. När jag förhoppningsvis sitter och gråter av glädje av att jag är klar. Ge inte Larsson cred nu, det var jag! Nej. Det var syrran som donerade 10 spänn. Snyggt syrran. Nej, vad snyggt! Men det måste ha varit från min... Hon, är det bara Paypal man kan donera med? Ja. Och då var det min Paypal. Då var det inte Paypal. Jag tvivlar på att de skaffar det ikväll. Det är bra syrran, ta Daves pengar. Klara det hoppet nu då. Jag försöker rätta ut det. Nej, snyggt. Ja. Med god marginal också. Hopp! Keep out. Hopp! Men du, jag har bra känsla just nu. Jag har bra känsla på att jag kommer att klara hela banan just nu. Nej. Ja, nu åker jag hem med dig. Då ska jag betala med Daves Paypal-konto. Tack dig för 10 kronor. Jag ska gå och låsa efter Dave. Ja, vart är kameran där? Hej då allihopa, kul att ses. Ses vi på lördag förhoppningsvis allihopa. Jajamän, tjena till dagar. Jag ska gå och låsa efter Dave så kan jag hämta lite... Hej då! Lite vatten. Jag har inget spel att visa faktiskt. Jag köpte lite SNES-spel. Den är ju fin. Den är lite random. Ja, men den sa du ja. Den var cool faktiskt. Den är lite random. Den... Och den såg du ju... Är det, jag vet inte. Är det Ebay eller... Spel och sånt får lite credit. Ja, just det. Den... Det är de vi råkar visa nu. Ja. Timer rullar, streamer rullar. Zip! Åh, knäblommor. Ja, jag fick rosor av Emily igår. Hej då! Äkta sladden. Ja, det är för att du ska få så bra connection. Ja, precis. Det här är ju den... Sådär, ursäkta. Ursäkta att det blev lite uppehåll. Men jag tror ändå det hade kul att Dave var med. Jag ser en massa pis här i chatten. Kul om du startar om nu, skriver Vince. Jag skriver Vince, vilket är det bästa SCN Gameboy-spelet? Det bästa SCN Gameboy-spelet är tyvärr ett tråkigt svar. Och det är Link's Awakening. Hej då, nästa spel. Kul om du startar om, saknat Dave. Nu drar du ut på streamtiden. Men det är ju så här.
vatten. Men nu Hellan, jag har ju precis, jag har suttit och sippat på en Dr. Pepper hela kvällen. Och när du, jag har till och med berättat för streamen att du har skänkt 6 stycken Dr. Pepper till mig. Snyggt Belyra, det är morgon Yoshi som gäller efter det här. Det som är bra Baconator är ju att Emily jobbar ju kväll, så hon är ju förmodligen hemma lite efter klockan 9. Så hon brukar komma in i chatten när hon sitter på bussen och skriva lite. Så jag kan nog spela fram till dess att hon är hemma. Så det innebär att vi får tillbaka lite streamtid som förlorades nu när Dave stack ut. Nu ska vi se. Jag dog ju på... Jag får nog prioritera att vara långt från taggarna. Bara för att du kommer in sent, Hellan, så missar du att jag dricker... Jag satt och druckit Dr. Pepper hela kvällen. All thanks to you. Ska se tillbaka... Nej, okej, nu tänkte jag fel. Nu ska jag bara försöka lära mig det här. Men det är stream imorgon också, Hellan. Sista streamen innan RSM. Långt från taggarna, ut över kanten. Alltså. Ja, Belyra, Nightbot måste uppdateras manuellt utav mig. Och det har inte jag gjort. Så det kommer fixas, Belyra. När Emily sitter med och moddar chatten, då sitter hon och fixar allt sånt där. Men just onsdagar så jobbar hon ju sent. Och då är jag jättedålig på att modda sånt där i bakgrunden. Stage 5 ska väl klaras av snart, tycker jag. Jag tror inte Dave kommer komma imorgon. De är upptagna. Okej, det där hoppet är enklare än vad man tror. Och nu ska vi se. Och så kommer fågeljävel. Nu, jag bryr mig inte så mycket. Bara han lite droppar ner mig i hålet. Jag känner att jag har en rätt bra pace ändå. Vad är jag nu? Vad är det här? Åh, jag blir syr i huvudet. Nej! Vad fan, jag trodde det var slutet på banan. Vad händer? Var det checkpoint? Kommer jag göra helikopter? Jag tänker dig. Jag har hört om du trycker in kolla om när örnen greppar tag om. Så kommer till en varpzon. Jaha. Edlund, focus mode. Jag har spelat ofokuserat hela kvällen. Tjena. Nu ska vi se. Jag trodde jag svängde nästan fel där. Så elakt placerad tagg. Det var checkpoint på den här banan sen alltså. Shit, vad konstigt. Då är ju förmodligen den här banan rätt lång. Förra spelet Speedmouse var ju Kung Fu Master. Default svårighetsgraden var easy, så det blev att jag körde på easy. Sen provade jag lite snabbt på hard, men eller jag började på hard. Och det var typ bossarna kändes riktigt hårda.
Och sen när jag körde på default svårighetsgraden så gick det rätt bra. Smurfarna hällan tyckte jag ändå var rätt okej. Vissa platt... Den andra banan i spelet var sämst. Den var liksom oförlåtlig. Kanske lite för att jag lärde mig handkontrollen också. Men variationen att det var typ en shoot-em-up-bana och en minecart-bana. Och alltså hade man haft det spelet när man var liten hade man ju varit lycklig liksom. Och jag kommer nog spela NES-versionen bara för att jag är så nyfiken på hur det kan vara, eftersom att det skulle vara mer eller mindre en portning. Wow! Nej, men smurfarna, jag tycker det var okej faktiskt. Även om det var lite ojämnt. Musiken var grym. Gargamel var svår, men det var drakbossen också. Eller Gargamel var orättvis. Men det är som att det fanns de här... Här, jag tror att det är en checkpoint här. Eftersom att... Nej, så dog jag. Eftersom att det var password så gick ju spelet ändå... Och det var, ja, smurfarna... En 6 eller 7 på min betygsskala. Det ser man ju i min lista där som är till Project Game Boy. Och det är, jag ska nog skriva till det som en liten förklaring. Att jag sätter ju spelen... Betygen är mot varandra. Så det har liksom... Jag förstår att Skate or Die inte kan jämföra sig med... Med liksom Dragon Age 3 och... vad fan spelar med folk? Ja, men Breath of the Wild liksom. Så de sätts i förhållande till varandra. Så då blir man så här, ja men hur... Då kan man ändå säga att, ja men... Skate or Die var kanske bättre än smurfarna. För att det var... Vad vet jag, har inte gjort det här betygen. Men ni förstår vad jag försöker säga. Hej, en trött och halvgrinig Emily. Dave har varit här och gästat chatten idag. Folk är så glada. Här kommer den helikoptern, vet du. Vad vill han mig? Så kommer det sådana taggar så tvärdör man ju. Nej! Åh! Jag chansar på att inga taggar kommer komma ut. Jag kan inte... Nej, så hoppar jag över den där. Åh, tråkigt Emily. Du är hemma snart i alla fall. Tjena Dave! Var du sugen på att kolla hur det gick på Skate or Die? Välkommen in i värmen, skriver Edlund. Fint skrivet av dig, Edlund. Så blir Emily lite glad. Nej, den där stenen är så elakt placerad. Det är lika att åka in i den. Dave Hype! Hur kör du egentligen? Chauffören gasar på. Åh, får du skjuts hem, Emily? Är det buss eller är det skjuts? Nej, vi bor inte långt ifrån varandra. Det... Jag gick till dem förra sommaren. Det tog... 45 minuter tror jag. Men å andra sidan så går ingen den sträckan. En normal människa. Jag ville bara se hur långt det tog. Hopp. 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 Buss, du vet jag, Emily. Ska jag stänga av klockan 9 eller när ska jag stänga av, Emily? Du som är på väg hem från jobb. Du får bestämma om du vill komma in och säga hej i chatten innan jag stänger av. Jag har inte bil, Hellan. Jag har körkort, men jag har inte bil. Då var det innan Pokémon Go släppte Slurks. För jag vet att jag gick och lyssnade på en podcast. Ah, det där! Den där jävla stenen lurar mig varje gång! Fan!
Yes, Veteklik, Kung Fu tog en halvtimme. Det var inte jätteblodigt. Nu vet jag att den här stenen har lurat mig. Ah, men vad fan? Fan gjorde man? Man gick till Dave tydligen. Ja, ah, bra. Emily kommer hem och säger hej i chatten. Sen stänger jag av så det blir lite övertid idag. Alltså man... Ni tror att man svänger snabbt i det här spelet, men det gör man inte. Det är jättedelayed kontroll. Turboknapp, menar du på... Menar du att Emily ska ha det, eller menar du att jag ska ha det i spelet? Hellan. Hopp! Nu sitter ju den första halvan. Pff, så dör jag precis jag säger det. Nej. Jag har hopp och duck. Det är det jag har. Så det är liksom... Det känns som de har försökt att liksom få lite riktig skateboard-momentum på en Gameboy. Man känner verkligen att när man har svängt åt ett håll, det kräver mycket för att... Jag kan förklara. Nu börjar jag trycka höger. Nu börjar jag trycka vänster. Ja, det är svårt att... Det är kanske svårt att... Nu börjar jag trycka höger. Nu ska jag trycka vänster. Där har jag svängt vänster. Så det är... Den har ju någon momentumgrej för sig. För att de vill väl ha att det ska vara så verklighetstroget det kan bli på Gameboy. Bad and rad. En sån tatuering, bro. Ja, du har ju... Oj. Du har ju texten där uppe. Jag tar en snabb... Jag tar en snabb death här så jag kan resetta. Ja, jag körde Zombie Runner Yukani rätt aktivt faktiskt under ett tag. Sen tröttnade jag bara. Men den motiverade mig rätt mycket för att vara ute och springa faktiskt. Den var bra. Det var ett minispel på din smartphone samtidigt som du var ute och sprang. Som hade en stor... Ja, det var smart. Det finns säkert liknande grejer också. Hopp. Oh, de där är farliga. Jag vet inte vad det här ska vara. Är det liksom Star Wars vi är nu i sopkompressorn eller vad? Försöker. Och sen så varpas man lite. Ah, den här är så konstig. Nu ska vi se. Jag ska hålla mig ganska nära taggarna för att den där jäkla... Det var inte den stenen, det vet jag. Men det är de stenarna som... Kanske bara får köra in i dem. För att inte köra över kanten. Åh, där. Man hinner inte svänga där. White trash compactor.
Bam bam, bam bam. Det bästa är ju att imorgon ska jag fortsätta spela det här spelet. Så fortsätter det i samma pace imorgon, så har jag ändå hopp om att få klara av det här. Speciellt om jag får fortsätta på bana 6 och 7. Då är det bara nöta, nöta, nöta. Och då blir det Mario och Yoshi efter det. Och efter Mario och Yoshi blir avklarat, då är det Paperboy. Men emellan där så blir det faktiskt en raffle till, tror jag. Jag har inte bestämt mig om det blir sportspels raffle igen eller om det är det. Skate or die, borde skate and die. Jag har ingen val direkt, slusk. Jag måste dö. Jag älskar att timen börjar på 3.38. Vad har de liksom bestämt? Det är så här, det här är den optimala tiden att köra den här banan på. Hopp. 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 Och när jag bara har ett liv kvar, då kan jag lika gärna suicida där, så att jag får resetta. Det är tur att jag har hjälm, ja. Den kanske hjälper mot den här helikoptern som kommer sen och försöker tvärdöda mig. Om jag bara koncentrerar mig så sitter ju den här första delen. Det är bara små slarvfel som dödar mig hela tiden. Som att den här taggen som jag snart kommer till, att jag glömmer bort den. Skate and get impaled by giant spikes. De här taggarna är lätt att glömma bort. Och de är jättemärklig hitbox. Där måste jag hoppa senare för att inte ramla ner. Skaten spyr regn och svär spyr utan fönstret. Must haves på 3DS. Bravely Default. Pokémon Sun eller Moon. Fire Emblem Awakening. Mario 3D Land är fantastiskt. Det är ett av mina favorit Mario-spel på senare år. Monster Hunter, om du frågar mig. Jag vet att det inte är ett spel för alla. Animal Crossing är supermysigt. Ja, listan är lång. Listan är jättelång. Shovel Knight har du säkert spelat på något annat format, så det behöver du inte lägga pengar på. Zelda Link Between Worlds är jättebra. En storfmus hade aldrig flygit iväg. Nej, nej, nej. Fantasy Life, ja. Bra tips, Ono Spyware. Du, tack så mycket, Lurks, för att du kom förbi. Final Fantasy igen. Ah, 3DS:en är... Den är så bra. Den är så bra. Måste jag välja ett format som jag uteslutande får spela under hela typ nästa år. Så det är nog 3DS:en jag väljer framför Switchen och Xbox One'en och PS4'en och Steam och allting, alltså. För det släpps tillräckligt bra spel och tillräckligt varierande spel för att vara det enda jag behöver. Sen skulle jag ju ångra mig bittert om Monster Hunter kommer till Switchen och jag har på något sätt exkluderat att jag bara ska spela 3DS-spel. Emily springer!
Någon annan som hänger på. Jag kan slänga en autohost på Infested Rich efter den här streamen. Så kan ni se vad han pysslar med. Jag vet att Rich autostreamar mig. Eller en auto, jag är en host på honom. Fan, där har vi den jävla stenen som hela tiden... Det vet du att det gör att det taggas in för RSM. Det är ju liksom ingen fråga som behöver ställas. Ska vi se, nu kommer den här stenen som jag dör hela tiden på. Där. Åh, den här svängen! Kirby-spelet i 3DS är svinbra, oj oj oj. Jag skulle nog säga att Planet of the Robobot är bättre än Triple Deluxe. Men inget av dem är dåliga alls. Nu ska vi se. Där har vi stenjäveln. Okej, så här långt har jag aldrig kommit. Nej, så kommer en stenjävel till! Yo-Kai Watch, bra där också, El Kebabo. Oh, nu hör jag Emily kommer hem! Hello, Emily! Är det sista continuen för mig? Ja. Du hör inte vad jag säger för att du har mig i hörlurarna. Ja, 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 jag fattar. Det är mycket, det känns som det är så här gästafton i streamen. Först kommer Dave och sen kommer du. Nu vet jag att du inte är en gäst, men du fattar vad jag menar. Okej. Ja, vänta, jag måste byta tröja. Emily Hype skriver Akastubben. Ja, då är vi två som tycker att Planet of the Robobot är bättre än Triple Deluxe. Även om Triple Deluxe är ett jättebra spel, så hade Planet of the Robobot... det hade något speciellt. Det kändes mer genomarbetat. Och skulle jag säga är ett top tier, eller AAA 3D-spel faktiskt. Styrningen är märklig. Det ser lättare ut det här spelet än vad det är. För det är, de har skapat något märkligt momentum. Wow, här har vi Emily. De har skapat något märkligt. Så när man svänger, det sker inte instant alls. Ja, jag sprang. Jag är helt slut. Varför sprang du för? För att jag vill hem fort. Ja, så kan man också göra. Det roliga var att det var ju ett övergångsställe. Och så hade du såhär, men det springer. Och då började jag springa igen. Jag bara, det är... Nu ska vi se, det är ju stenar här som lurar mig. Och så har jag bara 1,45 kvar. Åh nej, jag trodde att det var stendags. Alltså det här spelet verkar inte vara jättekul. Ja, men det är rätt kul, det är lite oförlåtande bara. Så när jag hoppar där, då stoppar ju liksom högermomentumet så. Slutbossen var roligare, Triple Deluxe. Ja, det var den, El Kebabo. Svårare och... Tack för idag, Rickard. Jag tror nog att det här kommer klaras av imorgon. Min hand syns där, hejdå. Sista credit. Ja. Stänger jag sen. Yes. Så nu när du bär eller brister om bana 5 ska klaras av idag. Vad är det? Han är väldigt modig som skater där i alla fall liksom. Ja, du missar klakorna eller? Ja. Med Slenderman och grejer. Det här är den enda banan jag har sett, tror jag. Ja. Alltså jag tror ändå, när man var liten och spelade här, det här stack ju ut ändå Gameboy-biblioteket. Så... jag trodde man var jäkligt nöjd när man spelade här som liten. Det är så Star Wars, är det? Ja! Det är så märkliga sektioner. Och så... för det flimrar ju här så... och så är man här helt plötsligt. Nu ska vi se. När jag tror att det är en vänstersväng så är det en högre sväng. Så efter den där stenen... det är nu... jag tror att det är en höger sväng till här nu. Eller... ja, jag menar vänster. Att jag... ja. Don't listen to me. Men nu är det en sten som ligger i vägen där. Som jag inte får hoppa över. Och sen tror jag att det var en likadan... ja, precis. Så här långt har jag aldrig kommit på den här banan för.
Men det verkar farligt också. Ja. Jag tror du ska hoppa över den här, tack. Jag försökte. Åh, oh, mål! Eller? Nej, han exploderade! Nej! Skulle jag hoppa på... Va? Och det där, uff. Hoppar man där så är man ju typ körd. Det är som att man tappar momentum och... Ja. Som sagt, kontrollen är lite märklig. Nu snart så ska jag svänga vänster. Och efter den här vänstersvängen så är det höger. Och efter den här högersvängen så är det höger igen. Och sen kom det... Sen var den här mittentunneln. Det var ett streck över marken jag tog mig hoppa över. Sen exploderade han. Och där stoppade spelet. Därför kändes det... Vad ska jag göra där då? Ska jag bara hoppa ut på den ja, där? Ja, I guess. Leave a faith. Du, det finns... Jag har köpt en baguette. Oh, så det finns baguette. Och juice och grejer. Jag köpte en macka från gårdagen. Funkar det med? Nu ska vi se. Höger. Rakt ner. Kommer en till högersväng. Det är bara att fortsätta rakt ner. Snart kommer mitten. Mittenpinnen. Kolla, den helikoptern. Nu är jävlar det samma med mig. Och så ska jag bara hoppa på det här snöret, eller vad? Ja. Wow! Nej, jag hade till... Snyggt. Så bra det går när jag tillåter längre stream. Jag har ett liv kvar, så jag måste ju nosa på banan 6, såklart. Ja, såklart. Då är vi tillbaka på sån här... Wow. Vulkaner och is, alltså. Ja. Det ena borde ju antingen frysa eller värma det andra. Ja, liksom, det känns... Så... Med andra ord, existerar inte den här banan. De där är coola. My God. Kommer det säkert en till här? Var det Jar Jar Binks? Jar Jar Binks! Det var rätt likt faktiskt nu när du sa det. Oh, vad har ni gjort hej. Utan mig idag liksom? Ja, och där dog jag. Spetsad på en påle! Då är det frågan, jag ska bara se så att jag får fortsätta på banan 6. Yes, vi fortsätter på bana 6 imorgon. Tack alla som kom in och kollade på streamen. Vi peppar RSM. Och jag kommer slänga en host till Infested Rich. Så vill ni kolla på lite speedrun så kan ni stanna kvar på min kanal så kommer ni se Rich. Super. Han är grym på att spela NES. Rich är bäst. Bra avslut på streamen må jag säga. Hej Emily förresten, skriver du. Tack så mycket, vi syns imorgon när det blir mer Skate or Die. Mm. Bye bye. Stop streaming.